ett första tjejevent som ni är på. Ni var inte på det förra. Vad tycker ni om det här initiativet egentligen att ha ett tjejevent här på Inferno Online? Jag tycker att det är väldigt bra. Det kommer in mer tjejer. Tjejer är lite rädda för att gå i spelområden där det är mycket killar. Så det här är en bra initiativ att få in lite mer tjejer. Vi får verkligen tacka Melika för just det. Cosplay-tävlingen i Inferno Online Girls Night är Asuma från Sword Art Online. Woo!